Nu står vi här i Kungsträdgården mitt i Stockholm och vi har kul 14-15 dagar här. Och kul 14-15, det är ett kulturår för barn och unga i Stockholm. Och vi har jobbat mycket med skolorna som har fått göra egna böcker och de ställer vi ut här idag. Och vi har utställningar och vi har scenprogram och sen så finns ju Space Expo här också i Kungsträdgården. Tur nog för oss att man kan också lära sig mycket om rymden. Mitt förhållande till rymden är egentligen bara att det finns inte. Nej, men det är ju bara fantasi, på riktigt. Okej, han Christer Fuglsang som är här idag och säger att han har varit där. Säkert. Det är ju liksom bara på låts och låtsas, det finns inte. Men det är så svårt att ta på. Det finns något som är fascinerande, alltid. Bara ordet rymdraket, det är så här, man går igång på det. För det är någonting i barndomen som är någon tanke jag har varit att man skulle vilja upp där. Men jag har inte någon så här personlig dröm att jag skulle vilja upp i rymden. Så är det inte. Men skulle du vilja åka upp i rymden om du fick chansen? Ja, för sig, är det på riktigt? Ställer du en riktig fråga så här, ja, då svarar jag ja. För då, jag säger nämligen ja till allt. Kungsträdgården är ju öppen plats och alla är ju välkomna. Vi har skickat inbjudan till Stockholms stads alla skolor. Men till Space Expo har vi skickat inbjudan till alla skolor i hela länet. Så att vi hoppas att det kommer många barn och unga hit.